Energy. God morgon, välkommen till Vakna med Energy. Han är här igen, vår Energy-kompis, fantastiska Farao. Farao är helt förkrossad den här morgonen eftersom han missar Lady Gaga ikväll i Stockholm. Ja, men det, alltså, förstår du vad det känns som ett antiklimax? Jag har suttit och gjort kötthalsband och ja. Liksom en rolig kötthatt av en gammal antrikå, och sen bara, nej, jag missar Lady Gaga. Ja, ja, det är fruktansvärt. Vad är det som har förhindrat dig? Ja, det är andra åtaganden, som vi säger i min bransch. Att det är andra åtaganden som inte möjliggör en Lady Gaga för mig. Men du, hon kommer tillbaka. Med all säkerhet. Så om du fryter men det känns som att nästa gång Lady Gaga kommer tillbaka, då kommer hon att uppträda på kanske på sin höjd cirkus. Nej. Ja, men, alltså, men det är lite nedförsbacke. Ja, men mitt tips är i alla fall att du fryser in halsbandet som du har gjort av grytbitar, så kan du använda det då. Ja, så mikra är det, så är det lite lagom ljummet och varmt. Ja, det ska jag. Mitt tips är att hon uppträder på Gröna Jägaren. Där är hon alltid hem. Inte cirkus. Litet hak. Farao, du har en överlevnadsguide med dig till jobbet den här morgonen. Ja, det har jag. Jag har ju nämligen varit skådat, vad heter det? Jag hittade i tidningen Chic. Tidningen Chic. Hitta en överlevnadsguide i Så skyddar du dig från överfall. Experterna tipsar om hur man ska undvika att bli våldtagen. Oj. Men gud, det här är ju angeläget. Ja, det är angeläget, men det är också helt uppåt väggarna. Fram med papper och penna. Vad är det för tips? Fram med papper och penna. Ja, men vi börjar mata på här. Tips ett är så här. Du är ensam på väg in i en hiss med en främmande man. Gå in i hissen. Tryck på alla knappar upp till alla våningar. Så hissen stannar. Ingen vågar attackera dig om hissen stannar på varje våning. Och min första tanke är just då så här. För det första, Gud var tidskrävande. För det andra är ju chansen ganska stor att han kommer ringa Sankt Göran och du blir bälteslagd. För om jag skulle kliva in i en hiss med en främmande kvinna som frenetiskt börjar trycka på bing, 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 bing. Jaha, nu kan du inte våldta mig. Då hade jag tänkt så här. Oj, ja, men jag ska bara upp till trean. Ja, men man får väl göra det lite grann diskret naturligtvis. Pling, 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 pling. Bakom ryggen. Pling, pling, pling. Man kan liksom, kanske om man har handväska till sig, kan man bara dra den över alla knapparna. Och så kan man säga, oj, jag råkade visst. Däremot, där har vi ett sticksport hittills som är väldigt bra. Handväskan kommer till hjälp. Den kommer dock till hjälp om du åker i en bil. Ja. Med en plötsligt främmande man. Vilket man oftast gör. Man åker i en bil med en främmande man. Och då ska man sitta i baksätet. Om han då svänger in på en okänd väg, som de kan göra, de här främmande männen som man oftast åker bil med, då kommer handväskan bra till pass. För då tar man handväskan runt halsen på honom, eftersom man alltid sitter i baksätet. Detta gäller inte taxichaufförer, för det finns ett annat tips som man ska hantera dem. Det här är alltså vanliga främmande män som man lätt kan hamna i baksätet med. Då drar man i handtaget runt halsen på honom. Man stryper honom. Snör åt. Har man inte handväskan med sig, så går det bra att dra i hans krage. Kan man också göra. Är det dock en taxichaffis, då gör man följande så här. Man ringer en vän, säger mycket tydligt i telefonen, ja, jag sitter i Taxi Stockholm med följande registreringsnummer. För det har man såklart skrivit upp. Det gör man alltid när man kliver in i taxi, skriver man upp registreringsnumret, och man skriver också upp ID-numret på taxichauffören, så att han vet. Om inte kompisen svarar, prata ändå. Så taxichauffören tror att du har liksom sagt hans registrering. Men förlåt, är inte det här ganska bra tips för unga tjejer som ska hem och är oroliga? Jo, vet du vad, Roger, men det finns en grundtanke med det här som jag tycker är så fruktansvärt. Det här är i tidningen Chic som riktar sig till kvinnor. Jag skulle väldigt gärna vilja se följande spalt i King eller Café. Experterna tipsar, så undviker du att våldta. Steg ett, ett nej är oftast alltid ett nej. Att klara ut till kvinnor så här, jag tänker, för det första när jag läser de här tipsen, fy fan vad jobbigt att vara tjej. Där ska man hela tiden lurpassa och hålla på att trycka på knappar och handväskor. Alltså det är en jävla verksamhet. Man har ofta en nyckelknippa i handen också. Men Farao, de flesta män undviker ju att våldta. Ja, tack och lov. Det vill jag ge många män. Ja, de flesta män alla undviker män är inte talibaner. Nej, men alla män. Men vänta, Roger, det där får du ta tillbaka. Nej, men jag gjorde en liknelse med Gudrun Schymans gamla tal, att alla män är talibaner. Men sen finns det ju faktiskt... Gudrun Schyman har aldrig sagt att alla män är talibaner. Hon har sagt att alla män är potentiella våldtäktsmän. Och ska man tro tidningen Chic, så är alla män potentiella våldtäktsmän. Och det gäller att passa sig. Nu vill jag också undersöka, det finns män som våldtar män.
Ja, det finns det också. Det är också nej, ett nej där med. Mm. Ja, men alltså till saken hör ju att det är helt absurt att man som kvinna ska uppfostras att inte våldtas. Just det. Men det här en är man lär sig inte att inte våldta. Den där bilincidenten känner jag faktiskt igen, att man sitter i en bil med främmande män. Men hur ofta sitter du i en bil med främmande män? Nej, det var ju min ungdom. Ja. Det var jättedumt. Det är ju, ja. Men det blev en lite stökig sits i den bilen. Så där öppnade jag bildörren i farten och så sa jag kan lika gärna hoppa ut i farten. Det kommer liksom att bli samma tragedi för mig. Ja. Ja, och då fick jag kliva ur. Men gud vad hemskt. Men jag visste inte vad jag var. Nej, men det här är en true story. Ja, men det är helt absurt. Ja. Så att man ska, jag vill säga så här. Men aldrig åka med främmande människor. Nej, men oavsett inte med främmande män. Ta cykel. Men Faro, eftersom nu samhället ser ut som det gör och det finns en massa idioter till män som våldtar kvinnor. Ja. Ska inte kvinnorna då på något sätt... Det är väl bra att de lär sig lite självförsvar och att de... Det är absolut jättebra. Men det jag efterlyser och riktar mig nu till, det är vad är männen i det här? Varför ligger det inte i alla mäns intresse att säga så här, jag är inte så intresserad av att våldta? För den här frågan är faktiskt en hjärtfråga, men jag brinner jättemycket för det. Och alla män säger så här, ja men jag våldtar ju inte. Så då räknas inte de. Som att alla kvinnor som jobbar med sånt här har blivit våldtagna. Förstår du vad jag menar? Ja, du menar att vi killar, vi måste engagera oss mer i den här frågan. Ja, jag förstår inte varför det här tipsen inte finns i King och Café. Det är ju bättre att de finns där. Så här. 10 bästa tipsen, så undviker du våldta. Ja, men vänta. Fråga om hon vill eller inte. Se till att du inte är berusad. Ja, men det var ju också lite konstigt. För dig, ja, men inte apparently inte för liksom flera andra män. Jag blir så upprörd på det här. Jag blir galen. Han kvävde sig själv i sin egen saliv. Det värsta jag vet, det är när jag går hem från krogen och ensam. Liksom, ensam. Och så går en tjej framför mig och så upptäcker jag att hon börjar gå snabbare. Ja. Nej, men då vill jag liksom springa i fatt och bara I wouldn't eat your pussy even for money. Men vet du vad? Be safe honey, I don't do raw fish. Men du skulle kanske bara ropa så här, ja, du behöver inte vara rädd för mig. Nej, det är jag, Faro från Vakna med Energy. Ja, då kommer hon börja löpa som jag. Det är fantastiska Faro. De bara poff. Det blir ingen överraskning sex för dig. Däremot har du någon pojkvän i 18-årsåldern, säg till. Han ligger illa till. Säg till. Ja, nej, men det är inte rättvist att kvinnor ska behöva känna sig som offer. Nej, jag tycker det är förkastligt. Ja. Jag förkastar detta. Jag känner att jag är för våldtäkt. Ja, det är så. Undvik lättvist. Våldtäkt, säger jag. Det är min paroll. Men du vill kalla det mer för överraskningssex. Nej, men jag var naturligtvis ironisk här. Det finns väl ingen som är för det här? Nej, absolut inte. Nej. Men jag är emot att det är kvinnor som ska akta sig för. Jag tycker att det är män som ska sluta våldta. Det har vi fattat. Ja, men för fan, fråga om man vill eller inte. Ja, bra. Bra, då säger vi så, Farao. Ja, bra, tack. Det finns så många nivåer på det här, vi hinner inte riktigt gå igenom alla. Jag tar det med dig sen. Ja, bra. Hej, fantastiska Farao här. Får du inte heller nog av mina galna upptåg? Och har du missat det bästa klippet, Gustavsbergnatten? Klicka här för att se.